Då står jag här nu med Emir Placalo efter 4-0-vinsten här hemma mot FK Karlskrona. Jag vill börja med att höra hur du skulle analysera matchen. Alltså, det kändes bra från början. Vi spelade som ett lag. Vi gjorde det som tränaren ville att vi gör på planen, så vi gjorde det bra. Det är suveränt vinst 4-0. Det finns ingenting att säga mer. Ja. Nu väntar ju Motala AIF på bortaplan nästa vecka. Ett Motala som redan är klart för Division 2. Derby, alltid derby ändå. Vad tänker du om den matchen? Alltså, för oss varje match är derby. Vi måste vinna varje match. Det är tre matcher kvar, eller två, inte säkert. Så det är bara att gå och köra och vinna matcherna. Det är allt som gäller. Du själv anslöt ju till Linköping City från Åtvidabergs FF inför säsongen. Vad tycker du att den här säsongen har erbjudit för dig? Ja, jag tycker det var bra. Vi har tre bra målvakter. Så alla har fått chans. Så det är bra, tycker jag. Tack så mycket, Emir Placalo. Tack själv.